Oj, oj, oj. Vi förlorade ganska mycket den dagen. Och 11-1 typ, någonting sånt. Frispark, sen hoppar du sen. En britt, Ninas. Pinta, en person. Ja, gemenskap är det som är kanske det bästa. Yes. Vi behöver faktiskt flera spelare som tjejer och kill, vänsterytt, målvakt, anfallare. Så att alla är välkomna hit. Alltså. Zlatan, om du ser det här. Vi har också kontor i Malmö stadion. Du kan också söka dit. Du behöver faktiskt inte vara IT-tekniker.